Robert Björknesjö, det blev seger mot Ängelholm på bortaplan. Synen på matchen 2 dagar senare? Ja, vi får en bra start och gör ett fantastiskt fint mål. Rätt bra första 30 minuterna, sen får vi ett sämre passningsspel. Får även ett snabbt mål i andra halvlek och sen kontrollerar vi matchen rätt så bra. Varberg tar poäng av Halmstad och BP är nu 2 poäng före. Spontan tanke om det? Jag har inte tänkt så mycket på det. Vi är fullt på med våra egna matcher, men det är klart att det är bra att de tappar poäng eftersom det står mellan Halmstad och oss. Det är landslagsuppehåll, så det är en bit mellan matcherna. Hur lägger ni upp träningarna närmsta veckan för att hålla spelarna taggade? Ja, nu kör vi lite rehab faktiskt, både idag och imorgon. Mycket gym också. Sen så börjar vi borra på torsdag och fredag. Hur är stämningen i truppen nu när det bara är 3 matcher kvar? Ja, men det är klart den är bra. Jag menar, vi har 57 poäng, vi har vunnit jättemycket matcher och spelat många matcher riktigt bra fotboll. Vi har utvecklats på många sätt och vi måste fortsätta utvecklas så att vi blir bättre och bättre. Även om det inte blir allsvenskan, kommer du vara nöjd med säsongen 2012? Nej,